sparken. Söderström. Östjan. Jagnér tar med sig bollen. Jagnér på stopptid. Första halvlek. Vänder och vrider. Tappar balansen själv. Och så skjuter han den i mål. AIK 1-0. Sayo Jagnér på stopptid. Och det gjorde han ju oerhört vackert. Men det såg också väldigt enkelt ut när han kom fram till det här avslutningsläget. Ja, alltså det känns som att han håller på att strula bort den här situationen själv i det läget när han gör dragningen. Men vilken misstag i första läget av Igor Arma som chansbryter. Det får inte ske. Mandy James har gjort det redan en gång i den här halvleken. Var på väg att bjuda precis Jagne på en sån där yta tidigare. Här gör han det den här gången. Det får inte ske och Jagne tar vara här på det här. Titta. Det går inte. Det är sånt där försvarsspel. Det funkar inte. När man har haft så... Halkar Mandy James och så nästa. Och så kommer Arma i nästa läget där. Men i och med att Jagne halkar också tänker att han hinner inte vrida den här och sätta den här bollen, för det känns som Björklund är ganska snabbt ute där. Men fint mål i slutändan efter mycket snacker från mig och dig. Fint mål, 1-0 för AIK. Ett psykologiskt viktigt mål känns det som också, så här på tampen av den första halvleken. Och slut är det.